myself, to know myself, a show for the love from which I came. My prayers to you to do the same. I do not show the skin for you. I show myself, to know myself, a show for the love from which I came. My prayers for you to do the same. Ja, dag tre. Fortfarande strandade på en jävla ö. Fortfarande inte fiskat någon röding. Det stormar för mycket. Jag vet inte vad de är vana vid här, men det är... vi vet fortfarande typ ingenting vad som händer. Börjat ha lite på nerverna, men vi kommer väl iväg. Anybody want to go and catch some cod? No, I don't. Jävlar vad det var dragen. Det var gott. Åh, jävligt gott. Åh! Men det måste ju vara någon ful wasabi som du typ kommer bara... Mjau. Men det, hur är... Mjau! Norrarna och sen är det... Tackar. Vi ser en älv. Jag börjar faktiskt bli rätt taggad. Ja, jag också. Äntligen. Man har inte riktigt... Innan har det liksom varit bara... Det blir när det ska blir... någonstans när vi... Någon gång riktigt. Kommer vi kanske... Nu ser man vattnet där. Nu ser vi faktiskt älven. Så första fisken man ser kommer ju bli... Ja. Då kommer det gå igång ordentligt, tror jag. Tja, Ville! Jag vill inte säga att det är de jävla forskarna. Slipper i alla fall mygg. Fan vad de är krämiga de alltså. Var är den lille en? Åh, fan. Ja. Jo. Favoriten, tvåan också. Ja, för fan. Man kan ju leka till lax. Ja, precis. Det var gott upp på den. Ja. Hoppas ni ser någon mig igenom alla de här 14 miljarder knottorna som cirkulerar. Lockis. Ja då. Ja då. Så här ser den ut. Nätt. Nu får han gå tillbaka, Betta. Fälligt! Sånker tvåan, på live. Åh, gott. Hatar mygg, gott. Större fisk bara, men annars är det ganska härligt. Man är på grön.
gärna. Det här funkar mot myggmedicin. Skotsk medicin. Vi får en hel del fisk, men det är, vi väntar på de stora stegen. Vi är hittills är det mestadels forsknott och mestadels smått. De ligger runt 1,5-2 kilo. Det är svårt att klaga. When I dream in white of bells and birdcage, boat, dog, sun, and the cargo spice of what's to come, like the images come one after one. But this time it was night, the moon it lilted bright, ways sharp, and the words to sleeping drifters dance as though to fall from page alive. Wild bird, like the night said it could be learned. With the journey you took a chance to forget when you start the dance. When the light fell down was a wild.